Hej och välkommen till en intervju med Nils Torvalds. Den här veckan från Strasbourg där vi befinner oss för ännu en sessionsvecka. Jaha Nils, stämningen i Europa har inte riktigt varit densamma sedan terrorattackerna i Paris. Och det är väl något vi kanske inte minst har märkt av i Bryssel på senare tid. Hur påverkar det här arbetet i Europaparlamentet? Jag vet inte om det påverkar vårt arbete direkt, därför att det där att också om ni kom nu via Bryssel och det var lite kaos på järnvägsstationen så förefaller det vara på det sättet att vi ändå på något sätt samlar oss och kommer till vårt arbete och försöker så att säga återgå till normalt dagligt arbete. Men det är klart att det hela tiden finns någonstans i bakgrunden en liten oro, och den oron kanske i längden stör. Jag tror att det finns psykologiska undersökningar som säger att den här chocken, den kan komma så att säga ganska långt på efterhand. Och om det är på det sättet att när vi kommer tillbaka till Bryssel det där på torsdag, att det fortfarande finns ett undantagstillstånd och att vi så att säga lever omgivna av poliser och soldater, så det är klart att det är en arbetsomgivning som är besvärlig och inte särskilt uppmuntrande. Precis. Men det här kallar ju förstås till åtgärder också, och imorgon kommer man diskutera det här i plenum här i parlamentet. Jag undrar dels, vad tycker du att man ska vidta för åtgärder från Europaparlamentets sida? Och dels vad du tror att det kommer att fattas för åtgärder? Vi ser det nu att vi har lite, på så att säga den högsta politikernivån har vi lite samma sorts reaktioner som vi hade i USA 2000 efter angreppen mot World Trade Center och Pentagon. Det vill säga att man vill visa styrka, man vill bomba. Raqqa har bombats antagligen mycket systematiskt. Det betyder att vi har mycket civila offer där också, därför att den sortens bombningar sker inte utan att det där att människor som egentligen är instängda i Raqqa också drabbas. Jag tror att vi har ett mycket betydligt större och betydligt mer socialt problem framför oss. Vi ser ett tydligt mönster som handlar om det där människor, ofta andra generationens invandrare, som inte hittar sin identitet och sen som av någon orsak driver ut i en sån här liten kriminell verksamhet, och via den kriminella verksamheten så kommer de in på det där på våldsamma lösningar. Det handlar alltså om en egentligen mycket liten minoritet av det där, av den här invandrarpopulationen. Men den gör det naturligtvis livet besvärligt för alla de andra som tillhör samma grupper och det där. Och eftersom vi har en tendens att dra alla över samma kam. Jag tror att vi måste anstränga oss för att få den sociala inklusionen att fungera. Det handlar om undervisning, det handlar om jobbmöjligheter och så vidare. Så det är ett stort projekt, och om vi ska vara så där någorlunda uppriktiga så måste vi väl säga att Europa är inte särskilt bra på det här. Tack för att ni har tittat. Vi återkommer igen nästa vecka.